går det här igen. Det var jättekul idag, så jag njöt väldigt mycket. Ja, alltså det har varit väldigt tekniska, svåra banor. Känns jättebra, verkligen. Det känns jättekul. Jätteplats, Chris! Det var ett stabilt lopp för det mesta. Jag var lite osäker på några kortsträckor på mitten, men sen fick jag lov att skärpa till mig och ta tag i kompassen igen. Otippat. Vi hade inte så stora förväntningar. Det är riktigt roligt. Bra överraskning. Ja, man gratulerar. Tack.